Välkommen till Elin Kron Features, en liten serie med korta filmer som handlar om funktioner som du kanske inte kände till på din Elin Kron, eller funktioner som kan vara bra att känna till inför köp. Idag ska vi kolla på Elin Krons placering av blixtrör. Elin Kron har valt att inte stoppa sitt blixtrör bakom en diffusorplatta inne i blixten, utan har valt att placera blixtröret ganska långt fram. Om man tittar på kompaktaggregaten och många av de externa lamphuvudena som är till generatorerna, batterier, vanliga generatorer, så ligger blixtröret kanske till och med lite framför den inbyggda reflektorn. Och tittar man på de små blixthuvudena som till exempel till ELB500 TTL så har du till och med blixthuvudet lite framför, det är helt blottlagt. Vad är fördelarna med detta då? Jo, du får en mycket bättre spridning på ljuset, en jämnare och bättre spridning på ljuset, vilket är en klar fördel när du ska använda dig av stora ljuskällor eller ska lysa upp stora ytor som till exempel sätta ljus på en vit vägg som bakgrund till exempel. Så när du ska ha stora ljuskällor, ska använda dig av paraply, så är det en klar fördel att ha ett blixtrör som är långt fram, som sprider ljuset vitt och väldigt jämnt. Jag gjorde lite tester med att sätta ett paraply och ha den här och sen bygga in den i en, bakom en diffusordisk. Och så här såg det ut. Bare bulb eller naket blixtrör. Maximal spridning, cirka 26 cm paraplystång till godo från blixten. Blixt innanför diffusorplatta, samma placering, ger inte full utlysning. Blixt innanför diffusorplatta, paraplyt framflyttad för att uppnå maximal spridning. Endast 4 cm paraplystång till godo och du får en oönskad hävstångseffekt på paraplyt. Bare bulb placerad 120 cm ifrån ett vägghörn ger en jämn spridning på över 2 meter i diameter. Blixt inbyggd bakom diffusorplatta, samma placering men tydlig avtoning. Dessutom tappar man mycket ljuskraft. Tack för denna gången och hoppas att du hänger med på nästa Elin Kron Features.